Ja, men today så pratar vi om fidget spinner. Här var det senaste Joshua kom med. Vad säger Joshua, vad heter denna? Den har inget namn. Den har inget namn. Jo, den heter Rufus. Nu heter den Rufus. Rufus. Och så har vi en till. Var har vi den? Vad heter den då? Den här heter Benjamin. Det här ser mer ut som en sån här, vad heter det? Sjöbåts... Va? Alltså men styre. Aha, ja. Ja, men det har rätt det gör. Styren kan den heta. Håller ni med? Men den snurrar kanske inte lika bra som den gjorde gör. Det känns som att den blev pausad där. Ja, jag vet inte. Den snurrar bättre så. Än så. Jag bromsar den. Men på något sätt tyckte jag ändå den här var lite roligare. Den var lite tyngre. Jo, jag snurrar dina kompisar. Okej, nu vill Fabian tillbaka sina kompisar. Så vi tackar för oss. Hej hej! Tack för lånet!